Nyligen har Novus SVT släppt en ny opinionsmätning. Hur ser siffrorna ut Denis? Eh, siffrorna ser bra ut, jag ska bara säga så att inte folk blir förvirrade. Det känns kul att få byta lite platser här. Jag brukar ju vara, Monica, ja, jag brukar vara utfrågaren och Dick Eriksson brukar svara. Så nu får jag praoa lite här för Dick Eriksson. Så Det känns väldigt spännande. Så jag ska försöka vara snäll med frågorna. Mm, så får vi hoppas att ni blir nöjda. Siffrorna ser ju, det händer ju saker i alla fall. Mm. Och det är väldigt, väldigt stora kontraster mellan partierna. Socialdemokraterna är ju väldigt stora, 38,2%. Även Moderaterna och Sverigedemokraterna ökar ju. Och småpartierna går det inte bra för alls. Och Varför tror du det? Jag tror att alltså det är väl lite olika anledningar. Kristdemokraterna och Liberalerna, båda de är ju under spärren. Mm. Och liberalerna handlar väl om att man är så velig. Alltså De sitter i ett regeringsunderlag med Sverigedemokraterna men samtidigt så har ju Romina Pourmokhtari gått ut och Toto pratat om att man vill ha högre bränslepriser och de går emot hela tidavtalet. Av och det här med att de ska gå emot nationellt tiggeriförbud har flera riksdagsledamöter sagt. Eh, Kristdemokraterna tror jag, också som SVT skrev, att det handlar om det här med elstödet. Att mm. Ebba Bush har verkligen profi profilerat sig som att hon ska lösa det här nu när hon är minister inom frågan och sen så har inte riktigt lösa sig så snabbt som man kanske hade velat med elstödet. Ja, och kristdemokraterna brukar väl också gå ganska allmänt. Gå ganska, det, går, det brukar gå dåligt för dem under mellanvalsperioden. De är mm. lite vana vid dåliga siffror. Men kan det bero också på att allmänt om det är oroligheterna så brukar väljarna dras till stora partier istället för små partier. Ja. Men om det är internationella oroligheter, då dras det väljare till regeringspartierna medan nationella oroligheter till oppositionen. Ja. Så det kan ju vara också det att vi har ju problem i Sverige som gör att ja, oppositionen börjar bli större på ja. grund av att vi har oroligheterna på nationell nivå. Ja, så Det handlar ju om att man har inte tid att eller folk har varken tid eller lust att mm gå in på små sakfrågor i politiken. Utan nu handlar det om att så här, okay, vi har ett krig i vårt närområde. Vi har en energikris. Vi har krig i Sverige. Alltså vi har, mm. Jag skulle kalla det ett krig med de här gängkrigen mm. som pågår hela tiden. Då fokuserar folk bara på det som är kris. Så, okay, jag har inte råd att betala min elräkning. Jag har inte råd att köra mina barn till skolan och det skjuts utanför mm. deras dagis. Då blir det inte att man är så okej okay, men jag ska fokusera på Miljöpartiet och deras miljöpolitik eller men, Kristdemokraterna är bra utan då är det liksom antingen så har man, tar man de stora partierna och Sverigedemokraterna och Moderaterna som har kommit efter med kriminalpolitiken för att man verkligen vill ha en förändring. Eller så är det ju väldigt många som <går> tycker Socialdemokraterna är bra. Det är lite svårt att analysera varför. Ja, precis. Jag tänkte fråga, varför är det de nästan 40 procents parti? De har ju fått en bra plats i oppositionen. Mm. De har, Magdalena Andersson känns väldigt trygg där. I, i den positionen som hon har. Och sen så skulle jag säga att det är väldigt enkelt, de har en väldigt enkelt oppositionellt läge. Alltså man kan klaga på allt. De kan klaga på drivmedelspriserna, de kan klaga på elpriserna, de kan klaga på kriminaliteten, de kan klaga på eh, ja men allt som är fel i Sverige. Samtidigt som de vet, och alla andra vet, att det är de som är orsaken till allt. Jag menar de är orsaken till de höga drivmedelspriserna, de är orsaken till elpriserna, de är orsaken till genkriminaliteten. Men de går ändå ut och pratar om det som att det inte är deras fel och som att det är den nuvarande regeringens fel. Och det funkar ju. Mm. Och Centerpartiet, det fortsätter gå ganska dåligt. De ligger under ja, valresultatet i opinionsmätningarna. Vet vi varför? Men det måste väl vara med Harem Demirok, den nya C ledaren Jag tror många inte trodde att det kunde bli kanske värre än Annie Love. Hon var ju inte jätteomtyckt som partiledare, eller det gick ju väldigt mycket upp och ner där. Mm. Men han har ju haft en dålig start. Det kom ju fram väldigt mycket dåligt om honom när han tillträdde, att han är trött på vita män, att han, ja, han har ju skallat flera personer och han han är väl inte riktigt den personen som kanske borde fronta Centerpartiet mm. men det gör han och det har ju inte gått speciellt bra i opinionsmätningarna. Nej, Speciellt förtroendemätningar, januaris förtroendemätning där det fortfarande var Annie Lööfman, som man kollade, då var det ju 26 procent stöd. Mm. och uh, Demirok har ju uppnått det uh, lägsta någonsin, 3 procent av uh, väljarna hade högt eller, ja, hade förtroende för honom eller högt förtroende. Mm. Så det kan ju påverka såklart siffrorna. Ja, och det märkte man ju också när han blev vald så var det ju flera centerpartister, äldre, vita män eller vad man ska kalla dem som gick upp och inte var speciellt glada med beslutet. Nej. Så att eller miss, misstroendet det är nog långt in i partiet. tror jag. Hur ser majoriteterna ut? Ja, alltså det ser ju inte jättebra ut för regeringssidan just nu. Speciellt då som att Liberalerna och Kristdemokraterna är ju väldigt, väldigt små. De hade ju inte ens varit med i, i riksdagen om det här var det och då hade ju Socialdemokraterna styrt. Så så är det ju. Och, Ja, de ligger på 38,2 procent, vänstern ligger på 6,7 procent. Så att de, de leder ju här, eller mm. vad man ska kalla det. Men eh, som du sa, Kristdemokraterna brukar alltid gå dåligt under sådana här mellanvalsperioder. Och sen så är det det här med att det är så mycket som har gått fel i Sverige. Så att det tar ju lång tid att, eh, att ändra på. Och det är ju fyra år, eller tre och ett halvt år kvar till nästa val. Så det är inte de kan bytas ut nu mm. i alla fall. Så vi får väl se hur det blir. Ja, det blir spännande att följa kommande ja, partiledardebatter, se hur regeringen löser sitt jobb framöver mm. så kommer det också spännande att se siffrorna, sen hur det förändras efter någon partiledardebatt. Det ska bli spännande att se om, här, om det med också siffror går upp eller ner. Precis. Ja, men tack så jättemycket Denise. Tack. och tack för att ni tittar på Riks.